Sören Åkerby, Hammarbys hemmapremiärmotståndare och tränare för IFK Värnamo. Hur är läget i Värnamo? Nej, men jag tycker väl att vi har mer eller mindre truppen intakt. Vi har klarat oss från skador. Man har ju haft en skadehistorik här där man, spelarna kom igång under hösten och då har de visat bra höstar. Så att vi har ändrat lite i den träningen. Så vi har mer eller mindre alla spelare tillgängliga till matchen mot, om det inte händer någonting innan vi möter Hammarby. Så att, men det är en fruktansvärt tuff uppgift. Vi har 12-15 000 på läktaren. Men vi får se något positivt i det och gå ut och ta med oss den fansbiten som Hammarby har. Vi försöker leva med det också så vi får lite positiva känslor när vi möter Hammarby. Du tränar ett lag som är väldigt talangfullt och erkänt skickliga unga spelare. Hur är det för dig som tränare? Nej, men det är väl kanske därför jag fick förfrågan ifrån dem. Jag gillar ju unga, duktiga spelare som måste förstå vad som krävs för att nå framgångar. Det finns ingen genväg till framgång utan man måste ha ett hårt arbete. Och jag tror någonstans att kan jag överföra det till spelarna och jobba hårt och att man inte tror att man kan fuska sig fram till framgångar så tror jag vi kan gå långt. Och det är ju en talangfabrik IFK och det hoppas jag vi kan vara i fortsättningen också. Vi kommer väl kanske aldrig bli ett sånt lag som nosar uppe på Allsvenskan och kanske inte är så stor klubb heller för att vara i Allsvenskan ännu då. Men den dagen vi gör det och förhoppningsvis kommer vi göra det så är det klart att då måste vi behålla de här duktiga spelarna. Vi har en jätteduktiga unga spelare så att det är klart att det är en spännande uppgift för mig. Hur ser målsättningen ut för Värnamo den här säsongen? Ja, nu har man ju varit i kval i två år i rad här och fått kriga stenhårt och man hade en underbar höst här så att man hängde kvar i Superettan. Och vår målsättning är att etablera oss i Superettan och inte vara i närheten av kval och få lite trygghet och bygga därifrån. Ja, det är ju den sista seriepremiären på Söderstadion som ni får med att spela. Du har ju en historik i Hammarby. Hur går dina känslor inför att ta farväl av Söderstadion? Ja, Söderstadion har ju förändrats lite grann sen jag spelade där under alla mina år. Jag får väl ta med mig en liten gräsplätt därifrån och hänga upp den på väggen. För det var ju, jag spelade väl en 10 år i Hammarby i alla fall. Och det är klart att jag har ju jättemycket känslor sedan den tiden. Och Söderstadion är ju en historik för mig också. Så att, det är klart att det blir tråkigt att det ska bli en massa städer här, men det är ju så. Man måste hänga med nutida och den nya arenan de håller på och har gjort ordning här kommer väl bli fantastiskt. Så att, men det får vi leva med.